Hej och hjärtligt välkomna till Alfa, beta, gamma skolan på webben. Du hittar fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se Den här lektionen heter 3.2 Kombinatorik. På lapparna till vänster här så har jag skrivit upp tre stycken siffror. Siffran 2, 4 och 6. Med de här tre siffrorna så kan vi bilda tresiffriga tal. Vi kan till exempel skriva siffran 2 först och sen 4 och sen sexan. Då får vi talet 246. Men vi kan ju kasta om ordningen på 4 och 6 så att vi istället får 6 före 4 och då får vi talet 264. Om vi istället börjar med siffran 4 så skulle vi sen kunna skriva en 2 och sen en sexa. Då får vi talet 426. Eller så kastar vi om ordningen på 2 och 6 och får istället talet 262. Och på liknande sätt så kan vi börja med siffran 6, sen skriva en 2 och 4. Eller så kastar vi om ordningen på 2 och 4 och skriver istället 642. Som du ser så kan vi alltså bilda 6 stycken tal med de här tre siffrorna. Man kan också visa det här i ett så kallat träddiagram. Om man då väljer att skriva siffran 2 först och sen 4 och sen den tredje siffran, en 6, så får man talet 246. Om man först skriver en 2 och sen en 6 och sen en 4, så får man talet 264. Och på motsvarande sätt då, om man först skriver en 4, Sen en 2 och en 6 så får man talet 426. Så att på den översta raden här så ser du den första siffran. På den andra raden ser du den andra siffran. Och på den tredje raden ser du den tredje siffran. Och längst ner här så ser du då de sex olika talen som kan bildas. Man kan också räkna ut det här utan att rita ett trädiagram. Den första siffran kan väljas på tre olika sätt. Nästa siffra kan bara väljas på två olika sätt. Och den sista siffran, ja då finns det ju bara en kvar att välja på. Och Det här gör att vi får sex olika tal. Vi tittar på ett exempel. Du tar upp en kula i taget utan att lägga tillbaka någon kula. På hur många olika sätt kan de fyra kulorna tas upp? Ja, då resonerar vi på ett liknande sätt som vi gjorde alldeles nyss. Först så har vi alltså fyra stycken kulor att välja mellan. När vi har tagit en så finns det bara tre möjliga val att göra nästa gång du ska ta upp en kula. Och Efter att har tagit upp den kulan, ja då är det bara två möjligheter kvar. Och sen till sist, ja då finns det ju bara en kula att välja på. Det här innebär att det totalt sett blir 24 olika sätt. Och då kan vi skriva ett svar. Kulorna kan tas upp på 24 olika sätt. Ett fotbollslag kan välja mellan vita, röda, blå och svarta tröjor. Shortsen kan väljas mellan tre färger. Vita, blå och röda. På hur många olika sätt kan tröjor och shorts kombineras? Ja, här kan det kännas lite rörigt kanske. Så att här är det en stor fördel att rita upp ett träddiagram. Och då har jag förberett mig lite här och ritat upp ett. I det första valet så ska vi alltså välja tröja. Om vi till exempel väljer att ha en vit tröja på oss. Då kan vi ju sen ha tre olika val av shorts till den där vita tröjan. Det kan vara ett par vita shorts, ett par blåa shorts eller ett par röda shorts. Och du ser här att i andra valet så är det shortsen vi väljer. Eller så kan det ju vara så att du tar en röd tröja. Och då kan du ha tre olika färger på shortsen till den röda tröjan. Och sen på samma sätt med den blåa tröjan. Så kan du ha tre olika färger på shortsen till den blåa tröjan. Och till sist den samma med den svarta tröjan. Så kan du ha ett par vita shorts, ett par blå shorts eller ett par röda shorts. Antalet kombinationer i det här fallet är då, du har fyra stycken olika tröjor. Till varje tröja så kan du ha tre olika färger på shortsen. Det innebär alltså att antalet kombinationer räknas ut med 4 gånger 3. Som är lika med 12. Och då kan vi skriva ett svar. De kan kombineras på 12 olika sätt. Ja, det var allt för den här gången. Men kika gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se Där hittar du filmer till alla avsnitt i alfabeta och Gamma. Hej då!